dinliyoruz biz sizi. Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Den 15 juli 2016 fick Turkiets president Erdogan och hela det turkiska folket uppleva den femte militärkuppen i landets historia. Soldaterna tog kontroll över strategiska positioner och besköt civila som på presidentens uppmaning gett sig ut för att protestera. Striderna den natten krävde 265 liv. Erdogan själv lyckades undkomma en attack mot ett hotell där han vistades. Efter några timmar hade presidenten läget under kontroll och han anklagade den så kallade parallella staten styrd från USA för kuppförsök. Erdogan framställde sig som den turkiska nationens räddare. Eller var det här slutet för Turkiet som demokrati? Den 16 juli fick ju presidenten framträda i den roll han drömt om.